Alltså, vad vi vet förra året så gjorde vi vad var det? Det var typ en tv-radio, nej, Nej, morgonshow. program. Men program, TV-program. typ en nyhetsprogram gjorde vi. Och det var faktiskt ganska roligt. Visst, det var lite kommunikationsproblem i gruppen, men det löste sig till slut. För vi alla jobbade bara helt enkelt och gjorde vad vi kunde. Det var ganska roligt, för det blev en helt annan sak i skolan och bara få sitta och liksom fokusera sig på att göra ett program helt enkelt. Ja, och man delar väl upp. Det var både uppdelat ett och två och tre år, så alla var ju blandade, vilket gör att alla känner varandra i skolan, vilket gör att det blir bättre miljö överlag. Man fick nya kontakter också. Jag fick två nya vänner genom att jag var i den gruppen som jag pratar med dagligen nu också. Så det var bra att ha en vecka kan jag säga. Och det gör ju också att man kan prata med alla Ja. i stort sett. Det blir ju en helt annan gemenskap.